semester är ju för mig en lyx som jag inte har kunnat unna mig direkt. För att jag har så mycket med hästar och elever som ska ha sina träningar och så vidare. Så det här känns ju skönt, avslappnande. Så jag bara tar in allting nu och så sparar jag så jag kan ha det sen i vintern när det är 20 minus och ska rida liksom. Kolla badrummet. Jag måste gå vidare. Titta här. Åh, gud. Nej, titta vad fint. Alltså när man kom in där och det var tända ljus och det var rosenblad strödd över sängen och över golvet och i badrummet. Det var helt fantastiskt. Det är som gjort för romantik. Oh shit! Kolla, åh jävlar. Nästan som att kliva in i tusen och en natt- grej. Fy fan, vad fint. Jag gillar det. Hej på dig. Kan vi se på tv sen? Jag ska inte se på någon tv i alla fall. Ska vi göra?